Så här va, nu är det en närbild på någonting. Vad är det närbilden på, tror ni? Är det jag eller någonting annat? Nej, det är skägg. Nu snackar vi skägg. Vi börjar här med det mest berömda skägget. Ja. Matte. Lite balkanskägg där. Ja, men här några strå som inte... Som det, tappat lite pigment. Ja, det är lite knaffig läff från säsong. Jag ska ta bort dem, jag ska ta bort dem. Ja. Här och här har vi några till också. Då, under tiden han sitter där så har vi... Annan design på Vidar än sist alltså. Ja, han har mognat lite så vi var tvungna att sätta på lite mer hipsterskägg på det, kände vi. Men... Ja, och så sitter vi och pratar om den här mössan. Ja, ja mössan, ja. Är det väldigt sexig, ja, säger de kvinnliga poliserna. De kvinnliga, ja, men om de känner att mössan är sexig, då måste vi behålla mössan, så känner jag. Jag hade ju ändå tänkt att ta bort mössan, men nu när jag hör att jag är så jävla het på marknaden, va, då måste jag ändå lägga på mössan, tror jag. Man måste ha det, precis. Och så kan man jobba med den lite så att det plötsligt så går mössan ner för långt och upp. Och... Ja, det, exakt, exakt. Men nu tar vi lite mer skägg. Fick du bort det där skägget? Dobro i prosto. Dobro. Och sen finns det ju busar den säsongen som har väldigt mycket skägg, så att det ska vi inte berätta mer om. Nej, okej, det ska vi hålla. Det finns lite skägg. Men det är inte så snyggt som jag. Ja, precis. Det här är nog det snyggaste. Fast det här är nog lite snyggare. Ja, det är absolut. Vi kan inte filma. Men titta här. Vadå? Den pussar inte med. Nu är det lite så intimt, tycker jag. Ja, filma något annat. Hej då.